Men innan jag lämnar så har jag fått ett hedrande uppdrag. Jag ska dela ut priset till årets museum och också Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj. Men då är det Lena som har ordet först här. Amreus igen på scen då, som ska få berätta hur gör man sig förtjänt av en förtjänstmedalj. Det är faktiskt en väldigt hedrande utmärkelse som har gått till en lång rad framstående personer under årens lopp. Och det är en ganska omfattande process med att utse en pristagare också, där vi tar in synpunkter och idéer från många olika håll och har en noggrann screeningprocess, som det som vackert heter idag. Och jag kan bara säga att Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj instiftades år 1981, och den delas alltså ut till dem som har gjort särskilt förtjänstfulla insatser inom kulturmiljövården. Priset består av en medalj och vilken orden för insatser inom kulturminnesvården är inristat, samt symboler för kulturminnesvården i form av Tre Kronors-vapnet, en skeppsättning, en gravhög, en bildsten, förhistoriska föremål och en kyrka. Och gravör har varit konstnären Leo Holmgren. Jag skulle vilja säga då om årets pristagare, som jag strax ska bjuda upp på scen, att motta medalj och diplom av kulturministern. Årets pristagare skulle väl jag vilja karakterisera närmast som en norrländsk renässansmänniska. Pristagaren är i grund och botten biolog och kemist, men har ett stort intresse och stor kunskap om kulturhistoria och om samisk historia. Hon driver ett eget företag som tar uppdrag inom naturvårdsinventeringar och utredningar med utgångspunkt i samisk historia. Hon har också en egen verksamhet inom kulturjournalistik, översättningar. Jag tror att hon mer eller mindre i alla fall talar 9 språk, varav samiska och luxemburgska bara är 2 av dem. Har ett eget förlag där hon har gett ut flera mycket intressanta böcker om det här länets och om Norrlands kulturhistoria. Med den introduktionen skulle jag vilja välkomna årets förtjänstmedaljör upp på scen att motta priset ifrån kulturministern. Jag hoppas att ni alla ger en riktigt, riktigt varm applåd till vinnaren. Nu ska jag försöka på lite norrländska. Gudrun Norstedt, varsågod! Här är en medalj som Lars Amreus talar om alldeles. Det är dessutom 2 stycken. Du kan säkert ha den till olika plagg, men använd den, bär den med stolthet. Och varje gång du får frågor så passa på att berätta om ditt arbete och om hur viktigt det här är. Vill du läsa motiveringen också? Det ska jag gärna göra. Riksantikvarieämbetet har denna dag efter förslag av Riksantikvarien beslutat tilldela Gudrun Norstedt medaljen för särskilt förtjänstfulla insatser inom kulturmiljövården. Motiveringen lyder så här. För att ha berikat vårt vetande om Västerbottens kulturarv och genom sitt författarskap lyft fram ett brett spektrum av Norrlands kulturhistoria från kustens sågverksamhälle till inlandets kyrkstäder och det samiska kulturarvet. Umeå den 8 april 2014. Undertecknat Riksantikvarie Lars Amreus. Den ska du få. Och naturligtvis. Du får använda alla dina 3 händer. Jag ska ställa några korta frågor till dig bara innan vi släpper av dig. Du har inte heller någon mikrofon. Då ska vi skaffa en mikrofon snabbt. Hur gör man sig förtjänt av en förtjänst? Jag tänkte att man skulle uppnå en väldigt hög ålder innan man kunde få något sånt där. Jag vet inte hur det gick
riktigt hur man gör sig förtjänt av det, men själv, för mig känns det helt overkligt att jag skulle stå här just nu. Jag känner mig både väldigt rörd över att bli nominerad och oerhört, ja, det känns fantastiskt att få den erkänslan som jag får av Riksantikvarieämbetet. Vad betyder det? Jag hörde någon pristagare någon gång på någon guldbaggegala som sa att han skulle ha den här och så skulle han titta på den och så skulle den viska: du är fantastisk, du är fantastisk. Varje gång den här inre rösten sa: du är värdelös, du är värdelös. Håller du med om det? Jag tror att ungefär så det kommer att kunna fungera. Är det, vad har varit viktigast för när du har jobbat med det här, tycker du, för din del? Man är ju aldrig ensam på något sätt i sådana här projekt. Ja, det är viktigast. Det finns oerhört mycket som är spännande och intressant och som man, jag dels är väldigt nyfiken på att få reda på, och sen också tycker jag hemskt mycket om att föra ut till andra människor och berätta om på ett någorlunda begripligt sätt. Finns det ingen publik, då har man ju ingen läsekrets. Då finns det, har man ju inget berättigande heller, utan att det finns en massa människor som är intresserade. Det är ju egentligen själva förutsättningen. Och det är väl kanske en av de saker som är roligt med att hålla på som lite amatör, att det ringer väldigt mycket människor och har läst och har synpunkter och sagt att nej, men det står inte så där på sidan 37 i församlingsboken till oss eller församling och sånt där. Det finns hemskt många människor som kan saker och som engagerar sig och hör av sig. Det är fantastiskt. Man behöver en publik och man behöver en mikrofon. Nu har du båda delarna. Tusen tack. Tack så hemskt. Eller du. Varsågod.